Bilen vi ska titta närmare på idag, den går nästan inte att närma sig utan att en annan legendarisk modellbeteckning raskt faller över läppen. F40. Modellen togs fram för att fira Ferraris 40-årsjubileum 1987 och blev också den sista bilen som Enzo Ferrari själv såg lämna fabriksområdet. F40 var och är en råbarkad skapelse innehållandes bara det absolut nödvändigaste. I praktiken en racerbil med friliggande hjul som fått en kaross. Porsche 959 är Ferrarins diametrala motsats. Medan Ferrari bara behöll det absolut nödvändigaste lastade Porsche sin kronjuvel full med teknik. 959 driver på alla fyra och hur mycket kraft som fördelas till respektive axel regleras av ett antal parametrar. Gaspådrag, styrvinkel och turbotryck bland annat. En mätare på instrumentpanelen visar förloppet i realtid. Magnesiumfälgarna är ihåliga och innehåller lufttryckssensorer. Du fyller alltså inte bara däcket utan även fälgen. Frångår lufttrycket det normala tänds en varningslampa. Bilen har låsningsfria bromsar och ventilerade skivor runt om. Aramid och glasfiberförstärkt plast, polyuretan och aluminium. Lätta och starka material som här så vackert draperats i kulören Indisch Rot. Slät undersida för minsta möjliga luftmotstånd. Motorn är i grunden samma maskin som satt i racerbilen 962. En boxersexa på knappt 2,9 liter med sekventiell överladdning. Serietillverkningen av 959 upphörde 1988 med 292 bilar byggda. Exemplaret vi kör har en speciell historia. Den återkommer vi till. Tanken med 959 var att konstruera en bil efter Grupp B-reglementet. Det innebar möjligheter till både en racerbil för Le Mans och en rallyversion avsedd för Paris-Dakar, bland annat. Så blev det också, men av olika skäl så blev det inte så mycket av själva tävlandet. En orsak var att utvecklingsarbetet drog ut på tiden. Prototypen visades på Frankfurtsalongen 1983, men först 1986 kunde hugade spekulanter parkera Dygripen i det egna garaget. Eftersom reglementet krävde att bilen var homologiserad sprang tiden nästintill ifrån 959 som tävlingsredskap. Men när det väl tävlades med 959, då gick det ändå hyfsat. I januari 1986 säkrade René Metge och Dominique Lemoyne en första plats i det 1400 mil långa Paris-Dakar-rallyt. På jämnare underlag, asfalt, hävdar sig 959 också väl. På Le Mans samma år, och då under beteckningen 961, segrar den i sin klass och blir 7:a totalt. Den här oklanderliga kvalitetskänslan, den är solid här, det kan jag säga. Just det här exemplaret har rullat snart 4800 mil sedan 1987 och tas ju dessutom om hand av Porsche själva, så att knasigt vore det väl annars, men det är väldigt övertygande känsla i grejerna alla gånger. Och det är rätt övertygande kraft i den också. Målar man historien om Porsche 959 med breda penseldrag erbjöds bilen i 2 utföranden, komfort och sport. Luftkonditionering, elstolar, baksäte, mer ljudisolering och ett sofistikerat nivåregleringssystem, 450 hästkrafter. Eller störtbåge, sportstolar, 4-punktsbälten, fler hästkrafter och färre kilogram. Ungefär så. Vårt exemplar låter sig inte kategoriseras så enkelt.
Det är en av de första prototyperna till det som skulle bli de sport- eller S-specificerade bilarna. Och den skulle användas till höghastighetstester. Ingen störtbåge, inga sportstolar, inga fyrpunktsbälten. Man började i rätt ände, med det tekniska. Här har effekten höjts till 515 hästkrafter med hjälp av kraftigare turboaggregat hämtade från Porsches 944 Cup-bilar. Den har också sänkts med 20 mm. 1988, på Nardobanan i Italien, krockades den till 339 km i timmen. Ferrari F40 nådde vid samma tillfälle 321 km i timmen. Det är mycket trivsamt att spaka Porsche 959, det kan jag säga. Och trots att den här besten då är från en annan planet vad gäller prestanda så är det lätthanterligt. Det känns tryggt. Den är inte stötig, den går mjukt och fint. Styrningen är fenomenal, känslan är bland det bästa jag har upplevt, det ska jag säga. Så får man trycka hårt på bromsen och lite sådär och vara bestämd när man skickar i växlarna. Men det har jag inga problem med att vara. Framför mig här så har jag 5 rundlar på klassiskt Porsche-manér. Jag har från vänster till höger då tank, vattentemp. Toppen är vattenkyld på 959. Sen har vi oljetemp, oljetryck. Varvräknare centrerad i mitten och så turbotrycket graderad till 2,5 bar. Och bredvid då en hastighetsmätare. 340 är sista siffran på den, men den är graderad till 350. Och sen en liten rundel här i mitten av bilen nästan, där man kan se hur kraften fördelas mellan axlarna. Jag har en liten spak här. Nu skiner solen, så då har jag solsymbolen. Och jag vet faktiskt inte exakt vad det innebär. Jag borde kanske kunna läsa ut det, men det är lite tvetydig information. Men jag kan i vilket fall som helst växla till regn och till och med till snö. Och då jag antar kanske då att den skickar på lite mer till framaxeln. Jag kan tro det i alla fall. Det är en rätt trög koppling med ett väldigt långt kopplingsspel. Det är stående pedaler rakt igenom. Och den har till och med en trängväxel G. Gelände. Aldrig har jag kört en bil som tilldrar sig så mycket uppmärksamhet. Folk tutar, blinkar och vinkar. Någon vänder och följer efter. Det här är en bil som många känner igen, men som få har kommit verkligt nära. Utanför lunchhaket blir det folksamling och trots att jag frikostigt erbjuder killarna att provsitta är det några av dem som liksom inte törs. Asfalt fortsätter om en liten stund. Vi är långt ifrån klara med Porsche 959. Välkommen tillbaka till asfalt och till Tyskland där vi kör Porsche 959. De Grupp B-klassade bilarna var ena riktiga monster. Rallybilarna var hiskeligt snabba och efter en serie olyckor med fasansfulla utgångar beslutade det styrande organet att från och med den 1 januari 1987 förbjuda klassen. Om det beslutet hade någon inverkan på försäljningen av de gatlegala bilarna vet jag inte. Men spekulanter saknades i alla fall inte. Och det trots att en 959 i grundutförande kostade som 3 911 turbo. Några som valde att slå till på Porsche 959 var bland annat Microsoft-grundarna Bill Gates och Paul Allen, komikern Jerry Seinfeld och så vår egen skidkung Gunde Svan. Och jag har faktiskt snokat upp Gunde Svans telefonnummer. Jag tänkte att vi skulle ta och plinga honom och se om han har någonting att säga om det här. Så det passar jag på att göra här nu när det är lite trafik framför. Gunde. Där, Gunde Svan. Tar vi och telefonerar direkt från Tyskland hem till Gunde Svan. Hej, du har kommit till Gundes mobilsvar. Jag kan inte svara just nu, så lämna ett meddelande så lyssnar på det.
Jag får ta på telefon igen. Ja, bra då. Hej Gunde, det här är Johan Gröndal från Asfalt Motormagasin som ringer. Jag sitter just nu bakom ratten i en Porsche 959S och jag vet ju att du också har erfarenheter av att spaka den här fina Porsche-modellen. Och det hade varit kul att få några kommentarer från dig på hur det var och vad du minns från den tiden. Men ja, det får vi lösa på annat sätt. Ha det så gott, hej hej! Hopp, inget svar från Gunde. Man kan inte få allt, men jag har det rätt bra här. Det kan jag säga. Jag vill bara att trafiken ska flytta på sig så jag kan få ösa lite. Hoppas. Jajamän! Nu åker vi Porsche 959S. Och det går ju så satans fort direkt. Hoppas inte herr Polizei är i krokarna, för att då får vi bannor, det kan jag säga. Det är besynnerligt att spaka Porsche 959 idag. Jag framför en veteranbil, nästan, men övervakas samtidigt av sofistikerad teknik verksam i det dolda. Alla komponenter vill åt samma håll. Grepp förefaller finnas i obegränsad mängd och vägegenskaperna är förtroendeingivande, utan överraskningar. Komforten är exemplarisk. Här finns inget att anmärka på. I denna stund ligger framtiden från dåtiden jämsides med nutiden. I alla fall i min värld. Jag är precis blank i pannan. Jag känner det. Jag tror inget tv-puder i världen kan avhjälpa det. Och det kan jag säga, det är lite grann av att det är varmt här i kupén med de här stora lamporna. Men det är framförallt det påslag jag har i kroppen. Det går utanpå det mesta, det kan jag säga. Och det beror på så många olika faktorer. Det är en jätterolig bil att köra, men också att vi är här i Tyskland nu. Vi har fått låna den här av Porsche-museet. Det är rekordbilen från Nardo. Det är en 959 i S-utförande. I den verkliga världen så finns den knappt. Och den har jag just kört ordentligt. Det är något speciellt, kan jag säga. Nu ska jag ta en cigg och smälta det här.